Igår var vi tvungna att kliva näbb, alltså. Det var nära att det bjöds upp till knogdans också. Alltså. Dunderflax för Fimpiva att inte jag skickade en tankeställare med den här jävla högen. Alltså. Det var en kis som hade sett att han hade tjålat Pirvos hoj ner på gården. Alltså. Jag stack hem till honom och knackade på. Alltså. Jag öppnade den där jävla stallkvasten. Alltså. Surrig som få. Alltså. En riktig jävla sneseglare. Alltså. Ser ut som 7 svåra år i fejan. En riktig jävla skräcködla. Alltså. Så jag frågade honom, har du tjålat Pirvos bike? Vad gör du vet? Och han började komponera vals och lägga upp grusiga skärningar på studs. Alltså. Och efter ett par minuters dubbelsnack så var härdsmältan i berget så gott som sanning. Alltså. Så jag sa, nu tejpar du klyket och fimpar snabbt. Och rullar fram ens båge va. Så jag räknade till 3 alltså. Ja, då kom han och darrande så gick till badrummet och hämtade damsallan. Så sa jag, nu rullar du hit hojen och sen tycker du går och tjackar en spade och gräver ner dig själv, sa jag. Det är en jävla knickedick. Ja, det blir väl så efter all jävla hemsnurrad ledgångsolje som man krökar i sig alltså. Ja, hjulet snurrar med hand.